så är det väldigt bergigt. Så för att man ska kunna utnyttja marken så mycket som möjligt så bygger man då dessa trappor. På dessa trappor så odlar man väldigt mycket mango, mycket ananas, mycket citrusfrukter, mycket potatis och även mycket vindruvor till vinproduktion. Och så odlas det även väldigt mycket tobak här. Vissa av dessa odlingsterrasser och plantager på La Gomera har funnits i över 100 år och de brukas fortfarande idag. Och just för att det var ju väldigt isolerat fram till 1975 så folket här på ön odlade ju för sig själva eftersom det inte exporterades så mycket runt omkring på öarna. Något annat som odlas här väldigt mycket, det är cannabisplantan. Det är så att det är lagligt att inneha 2 plantor per hushåll. Man får bruka det så mycket man vill hemma, men inte i allmänhet. Om man ska bära på något med den här plantan i allmänhet så får det endast vara fröna. Man använder inte bara dessa odlingsterrasser till just det jag nämnde innan, det här med potatis och det, utan även väldigt mycket för växtligheten. Just för att det ska se grönare ut och för att djuren ska få bete. Det finns ett väldigt överskott av vilda kaniner. Även väldigt mycket getter och mufflonfår. Samt cirka 10 olika sorters kanariefåglar. Och cirka 10 olika sorters kanariefåglar. Ödlor. Ödlor och fåglar. Något som jag tycker är väldigt härligt, det är att det finns inga ormar och även inga giftiga djur. Mellan La Gomera och Teneriffa så finns det ett djuphavsreservat. Där kan man finna valar, delfiner och havssköldpaddor. Så det kan man kolla på när man åker hem med båten. Ibland har man turen att se en och annan delfin och val. Eftersom det finns ett sådant väldigt överskott utav vilda kaniner här så planterar bönderna kål runt sina plantage och odlingar. Det är just för att det är kaninernas favoriträtt. Så bönderna planerar då att de ska äta detta istället för deras plantage. После того, как гуанчи эти испанцы захватили, они повеселились в этом ресторане, и он закрылся. Det är jätteödlan Gaiotia bravuana. Den här jätteödlan kan bli över 60 cm lång. Den har ett vitt, den är brun och har ett vitt bröst. Den är även skyddad utav den spanska regeringen, så man hittar inte så mycket ute i det vilda, för den är väldigt sällsynt. Om man hittar en sån här ödla ute i det vilda ska man då ringa den spanska regeringen, så kommer de och hämta den här ödlan, så sätts de i speciella områden. Это 50-60-70 евро за сутки. Но их очень мало, буквально несколько штук там было. Я не знаю, сколько здесь стоит так жилье. Но на всем острове всего лишь 2000 человек живет. Ресторанчик, кафешка. Так, и выезжаем в сторону уже, я так понимаю, уже обратную сторону мы едем сейчас, наверное. Вообще остров, конечно, очень красивый. И такой остров, что здесь хочется не просто вот так вот, как мы сейчас эту экскурсию проехались, буквально там походили, повыходили по полчасика, то есть это совсем ничего. А именно такой остров, где хочется гулять, быть и несколько минимум, хотя бы день, два, три, неделю даже просто пешком.
бродить здесь, смотреть. Что природа здесь очень красивая, необычная, интересная. Скалы, возвращаемся, я так думаю, обратно. Пока буду выключаться в целях экономии батареи. Позже на связь, смотрите обзор ТВ.